Shady Lady bot lane här och Kaisa får nästan lane. Åh, det är först blöd. Men, åh, hon faktiskt inte targetar tillbaka. Klart det är dårligt det. Att Nevelucky måtte flash ut och tornet till... Till Vitex kommer att ta mycket skada. Här kommer Duckrack in för plocka med sig Brittany. Den bomba, men Duckrack, Cobran hoppar in i tillägg. Position så är du... Är det stor chans för att du dör speciellt senare? Och apropå dö, boffen hoppar in och där. Men frågan om hon kommer sig ut igen. Kamera, var så snäll. Åh, oh, sista liten kamerat. Igen. Ja, där är en dö. Nevelucky. Flaker bestämmer sig för allt. I tank, men jag vill också ha min del av kaka och plocka upp det killen där. Men det blir också. Här kommer Duckrack fixera, det här är en kjempeflank! Kommer seg 2 medlemmer inn, bommer på den, men boffen plukker opp Zoom-kommer en gang! Kommer seg ut av den, Call of the Forge God, er det nok til å ta ut boffen? Nei, for han flasher ut av veien! Quacksprow hopper igjen, men Duckrack kan ta så mye skade, kan flaker også! Og ser ut som backline til Mythix er i skikkelig trøbbel! Frontline også for så vidt, det er boffen plukker opp enda et kill! Nevelucky går ned, samtidig så er flaker på siden, og får tak i Salty Melon! Det er bare Britain igjen! Och Flaker tar faktiskt aggron med det, och ace till CG! Då spørsmålet bare, går de vidare för Torn här CG, eller är det straka vägen upp till Baron? Quax har mycket shields! Kommer han faktiskt hålla sig i livet? Det ser faktiskt sånt ut! Ja, okej. Icke snack för tidigt, Caster Curse är alltid en grej. Och då är faktiskt CG väldigt lav. Här kommer Brittany från sidan, plocka upp ett kill på Kulkram! Och det betyder faktiskt att Bittrick som fortsätter att chase teleport från Ornn som har fullt liv igen kommer. Lame, du är också död! Och Bittrick ska turna hela det här. Boffen är slowa, Sortimellen går in. Ornn plockar upp det kill och Flaker, du är också död! Kommer det att bli ett totalt ace här i favör Bittrick själv? Boffen får en sleepy bubble trouble på Kax, men det är fel target. Här hoppar Flaker in. De får nästan plocka upp Brittany, men inte helt. Och då kommer Bittrick med ett turnaround. Slumko få en triple kill! Och quadra kill kan det faktiskt ändå bli pentad! Flaker är kämpelav! Men det här må uansett betyda att Bittrick vinner game här! Jag kan inte tro med dig nu! CG, de har en stor jobb på dem nu. Mer eller mindre tappade de igen på ja, han väntar på det speedet där. Och går rätt in i det! Och då Brittany hoppar in! Ja, akkurat nog! Brittany slösar sin flash och men Duckrack är här för att få counter kill. Där är det! Åh nej, han får killen! What? Ja, det var väl en... Litt mest merkelig del. Du kan ikke løpe ut, Quax. Beklager. Uansett hvor mye immune speed du har. Oh, for det. Nei, kommer... Seriøst! Quax er on fire, altså. Det er... Han har vært helt rød. Åh, nei. Men... Åh, han får flaker, faktisk! Kommer han tilbake? Nei! Ok, da kan han få kille. Men det vil ikke hoppe inn. Får akkurat ikke løse ut. Han fikk ikke dashen, da er han faktisk død. Han har ingen flash. Ah, den healen der er kanskje nok. Åh, får det siste auto-attacket så mye at han ikke tar magic damage. Er poison nok? Nei, det er det ikke. Quax går inn i tower range igjen. Han dør! Ser du litt av problemet med Ryzeet tidlig? Han har ikke fått bygget noen items enda. Det har jo teknisk sett ikke Thalia heller, men hennes base Q er bare fått lenge. Ja, han går ned, men jeg tror den fighten er fortsatt en kanskje favør. Oi! For en seismic shot! Se hvor bra Britain Vitex er til å close out games da. Så får vi i forhold til... Det kommer jo et playoff her også. Ikke dø, Brittany! Åh, han holder seg ikke livet! Kommer inn der, boffen får et siste kille. Og det er faktisk en grei turn her. Den W1 hadde en truffa. Jeg trenger faktisk ikke den, for boffen flasher fremover. Det er nok. Må gå over veggen og gå for Stormcrow. Det går ikke som planlagt, og han ender opp med å dø til Stormcrow i stedet for. Og da må CG ta turen bakover, og nå igjen ser det vanskelig ut. Boffen blir truffet av et spyd. Og med såpass mye movement de har, her kommer en kjempevegg! Får et kill på Boffen, og hva skal dere gjøre uten han? Kulkrab går ned! Hjelper ikke når du blir one-shotet, lame også! Og da er ikke spørsmålet, går det an til å faktisk bare gå rett for en finish her for Bitfix?